heter Marcus Alin. Jag är 18 år och kommer från Värmdö. Jag heter Kalle, är 18 år, kommer från Borås och går sportfiske. Jag heter David, går andra året i fiskeskolan på Älv. Okej, vänta David, vi har ett skript här. Hej, jag heter David, jag går andra året på fiskegymnasiet. Vi är i Skatteungen och ska trolla lite gädda idag. Jag heter David, jag går andra året i... Nej, nu skiter det här. Okej, du behöver inte göra det. Yes! Skulle nästan precis åka hem. Pang! Snarare på den här. Det är första gången jag trollar. Var det för fullt av det? Den är på hög. Den är nästan 180, du vet 190. Jag kan ha. Ja, det är så himla underbart. Förstå att få fiska på sin skoltid. Det finns ingenting som är bättre i världen än det här. Honan vi hittar en stor fisk i ämnen. Den bättre. Vi kommer inte ens som bättre. Det är så det här draget också. Bästa. Underbart. Det finns ingen finare än att få en fin gädda på ett fint drag. Det finns ingen finare. Första året så bodde jag på internatet med alla klasskompisar, vilket var väldigt bra, bekvämt. När jag inte är på skolan så fiskar vi mycket. Vi tältar, spelar tv-spel, spelar fotboll, umgås med polare liksom. Det bästa med utbildningen är ändå att man får fiska jättemycket. Olika slags fiska, olika metoder. Lite all around som jag vill liksom lära mig. Man får lära sig mycket. Hej, jag heter Anders Bruks. Jag jobbar som miljö- och naturvårdskonsult vid ett företag som heter Vattenbruks AB. Det vi ska göra idag är en elfiskeundersökning. Det går till så att man bygger upp en spänning i vattnet, bedövar fisken med elström, fångar dem i håv och fiskar en speciell yta. Sen så registrerar vi fisken till längd och sen så fyller vi ett protokoll där vi registrerar en mängd olika parametrar. Till exempel de här gymnasieeleverna i Älvdalens utbildningscentrum. Många av dem är otroligt intresserade av vattnet, fisket och livet i vattnet. De vill vara med och de lär sig, de är nyfikna. Det är jättestimulerande för mig som arbetsgivare. Jag har jättemycket jobb och det blir liksom inte mindre. Vi har ju en massa miljömål och miljökvalitetsnormer som vi ska leva upp till. Jag har haft elever anställda från Älvdalens utbildningscentrum i flertal somrar och det har gått jättebra. De har trivts, tror jag i alla fall. Hej, jag heter Hugo. Jag står och fiskar bäckröding 200 meter från skolan. Jag fick hål! Hej, jag heter Cecilia Kielman och är biträdande rektor på Älvdalens utbildningscentrum. Hos oss får du en jättebra grund att stå på för att arbeta som guide eller instruktör. Allt för att man ska vara så anställningsbar som möjligt. Jag heter Anders Sundberg och jobbar som lärare på Älvdalens utbildningscentrum. Det ni kan förvänta er av oss, det är en bra genomtänkt utbildning. En bra mix mellan praktiska moment och teoretiska moment. Vi har ett jättebra kontaktnät ute i branschen och våra lärare har också bra erfarenheter. Allt från professionella kastinstruktörer till biologer. Bra nätverk för just APL och APL-platserna och där kan vi
matcha ut er på bra platser där det också finns goda möjligheter för att få jobb efteråt. Dels som fiskeguider eller kanske i sportfiskebutiker eller som fiskevårdare och den typen av arbete. Jag jobbar nu på Orsa Fiskecenter. Fick jobb 2 veckor efter jag slutade skolan. Flugfiske och lite hårdbeten och gummibeten och kundkontakt och lite allt möjligt. Jag jobbar även som guide på Guidefathers enskilt, som en annan firma. Så då får jag jobba lite här i fiskebutiken, se det senaste och sen kan man komma ut och snacka lite med kunder. Och, ja, man lär sig en hel del. Jag heter Linus. Jag tog studenten från Älvdalen 2016. Och just nu jobbar jag på Orsa Fiskecenter. Jag har jobbat här sedan 2013, första året på skolan då. Jag började på den utbildningen för att jag tycker om att fiska och sånt där. Men mitt problem var väl egentligen att jag var så blyg och sånt där. Men det, under tiden som jag gick där så lärde jag mig att hantera det och vågade göra redovisningen för klassen och sånt där som inte jag vågade innan. Och det är mycket skolan jag får tacka för. Utan dem så hade jag aldrig varit där idag. Tycker du om att fiska? Tycker du om att vara ute i naturen mycket? Vill ha mycket roliga kompisar, bo på internat som är helt underbart, så sök fiskeutbildningen i Älvdalen. Alltså det är, du får en rolig utbildning. Vad är det bästa? Varför tycker du om fiske så mycket? Man kopplar av på ett annat sätt. Liksom. Det är som en, man får en frihet. Det är liksom, man stänger av allt annat. Det är skönt.